Och här står Linus. Välkommen Dobby. Tack så hemskt mycket. Berätta om ert företag. Ja, det är en videokurs, en intelligent kamera för hästar. Och det är helt enkelt för att man ska få koll på vad hästen gör i stallet när man inte är där själv. Så man kan förbereda för träning och tävling och allt möjligt på ett bättre sätt. Ska man alltså sitta och titta på sin häst dygnet runt då? Eller vad är grejen? Nej, det är det man inte behöver med våran. För det här är intelligent. Den har artificiell intelligens, AI, bildigenkänning. Så den lär känna din egen häst. Och så talar om för dig efteråt vad som har hänt. Och under tiden, så om någonting kraftigt avvikande händer, så kommer den ringa upp dig i telefonen och säga att nu är det dags att kolla till din häst. Det kan vara något allvarligt på gång. Så något kraftigt avvikande från... Vadå? Kan du förklara lite mer? Absolut. Det är från den specifika hästens egna beteende. För från det att man sätter in kameran i boxen så lär den känna precis den hästen, hur den normalt sett beter sig. Och när det sen börjar avvika då från det normala beteendet, från just den hästen, så ja, individanpassat larm för den hästen helt enkelt. Och då sätter man upp en kamera och så går, sker det här digitalt. Är det själva den delen krånglig eller gör ni det? Den är jätteenkel. Det svåraste momentet är att man ska skruva upp ett vinkeljärn på väggen. Och sen sätter man i strömmen till kameran. Och sen är det igång. Ladda ner en app. Så man kan ju såklart alltid se hästen live hela tiden. Man kan gå tillbaka och titta vad som har hänt. Spela upp snabbspolad film från de senaste dygnen. Och se vad som har hänt. Så att det är jätteenkel installation. Ja, det här är världsunikt. Vi är ett svenskt startupbolag som startade 2016, lanserade 2018 och är på gång att sprida det här världen över nu helt enkelt. Hur kom man på det här då? Liksom, nu ska vi filma hästen, ska vi reda ut vad han har för mönster i boxen. Det känns ju inte som man kommer på en användning. Nej, det gör man inte. Det kom ju från en... Vår grundare Orvar, som han tyckte helt enkelt att sin fru och barn spenderade alldeles för mycket tid i stallet och tänkte att det skulle finnas en lösning. Så han tog hem en kamera och skruvade upp den och testade lite. De tyckte det var fantastiskt. Då gick han till Flyinge, där det grundades egentligen, och presenterade för dem. Och de hade jättemycket problem med kolik och olika sjukdomar och skador. Jag tyckte att det här var en jättesmart idé. Och så spann det vidare på det. Och ut och frågade alla vad tycker, kan ha en bra idé. Alla hänger på. Och så fortsätter utvecklingen därifrån. Hur vanligt är det att man filmar hästar i boxen? Det är ju inte vanligt idag. Det är det svåra. Det är vanligt i samband med följning. Då sätter man ofta upp en kamera för att följvaka. Och även där är den här fantastisk. För den kan man hyra och lämna tillbaka om man skulle vilja. Och den larmar. Men förutom det så är det inte vanligt. Just av den anledningen, tekniken har inte funnits. För det hjälper inte att sätta upp en kamera som bara filmar och som du själv måste gå in och titta live. För då måste du få ändå vakna och vara uppe och titta. Men vad den här gör är att spara ner allting och den själv övervakar. Så det är som att ha en stalldräng eller någonting i boxen som sitter och vakar över hästen hela tiden. Kan man få pushnotiser? Alltså så här, nu verkar Titti Kobra lite orolig. Så plingar det till i telefonen. Nu har det hänt något. Ja, absolut, det kan man få. Så det är allt från om man enkelt små händelser som man inte vill bli väckt av på natten. Det kan man få som notiser eller under dagen också såklart. Och när det är riktigt allvarligt så ringer den upp så att man faktiskt vaknar och kan titta och göra någonting direkt. Spännande. Linus, jag vet att du är på plats här idag och du har liksom lite grejer med på stallbacken. Absolut, det finns en visningskamera man kan titta på. Man kan komma och prata med mig, titta hur det ser ut i appen och liksom bara få en bild av hur det fungerar. Så prata jättegärna med mig om ni ser mig där. Och vill man läsa mer på internet så är det videkus. Exakt, videkus. Det står för se din häst på latin. Vide och så ekus. Det är alltså två un, det var därför jag sa det. Ja, två un, helt rätt. Kul att ni är här. Jättekul att vara här. Tack så mycket.